Ja, det finns två saker som jag tycker jag har gjort. Jag har gått i skolan i 17 år av mitt liv. Och det jag investerade mycket tid och pengar och kraft i att verkligen skaffa mig en bra utbildning. Sen har jag jobbat hårt. Det är de två tipsen jag kan ge. Hårt arbete och en bra utbildning. Ja, den största motgången i arbetslivet som jag varit med om, det var precis när jag blev utnämnd till vd på Skånemark för 2 år sedan. Då sa ett par av våra kunder att vi vill inte ha med Skånemark att göra. Det hade inte med mig att göra, utan det fanns andra förklaringar till det. Men då, det var en otrolig otäck upplevelse att 25% av de vi sålde till inte längre ville handla med oss. Det var en förskräcklig upplevelse faktiskt, men den skapade väldigt mycket energi. Ja, det blev så att hela systemet, vi är 600 anställda, visade en enorm kraft och energi. Och vi började jobba ännu hårdare, vi tog hand om de kunderna vi hade ännu bättre, vi blev ännu mer påhittiga. Vi gjorde helt enkelt en turnaround, som det så vackert heter, på marknaden. Så att istället för att anses vara någonting som inte var så bra att ha, så var alla tvingade att vilja ha oss. Och det var framförallt konsumenterna i Skåne som backade upp Skåne med och gav oss den positionen. Så att vi konsumenterna är vi tacksamma att vi är där vi är. Ja, alltså det är ju för alla människor ett stort bekymmer, och man måste, i mitt liv så måste man ha en bra anledning att koppla bort jobbet. Och då måste man ha något som engagerar en, och det är klart att familjen är jättestark i det hänseendet. Men jag, i mitt fall så har jag faktiskt ett stort intresse som heter hästar. Så jag äger 2 stycken travhästar som jag ägnar min fritid åt, och de är så pass pigga och glada så att när jag umgås med dem så finns det inte utrymme att tänka på någonting annat, för då... Då är risken att de sparkar en ur vagnen, höll upp. Nej, så gillar jag inte, men de måste ha något, de är väldigt engagerade för mig och de får mig att koppla av. Ja, vi söker ju, eftersom vi är som vi är då, Skånemark har en historia med kommer från ett regleringssystem, och vi behöver ju motpolen, och motpolen för oss är faktiskt att vi har brist på kvinnor. Vi vill ha mer kvinnor, vi vill ha unga människor, vi har brist på unga människor som är innovativa och påhittiga och vildsinta i sina tankar, och vi vill också gärna ha människor med utländsk bakgrund faktiskt, för att det har vi också brist på. Men egentligen kan man säga att vi söker folk som oavsett som har en energi och som har en passion för att jobba ihop med oss. Och sen det är det viktigaste, energi och passion. Ja, bortsett då från att erbjuda marknaden det man är bra på och inte försöka framställa sig som något annat än det man är bra på, så är det ju som sagt att är man ung så har man vissa goda sidor som man måste acceptera eller som man måste inse. Och det är att man är pigg, man är påhittig, man är lite vilsint. Men företag behöver ofta den typen av människor också. Så att man ska inte vara rädd för att sälja sig som den man är då. Sen gör det ju som sagt inget om man gillar att arbeta hårt och om man har en bra utbildning. Det hjälper till.